Jag vill förtydliga och sammanfatta det jag anser vara de viktigaste argumenten mot det jag anser vara en lagstadgad könsstympning av pojkar. För det första, ingreppet sker ofta så tidigt i livet att den som blir omskuren inte har möjlighet att själv välja eller säga ifrån. Jag menar att det strider mot grundläggande medicinsk-etiska principer och mot patientlagen, i vilken det talas om respekten för patientens integritet och rätt att vara med och bestämma om handlingar och beslut som rör personen i fråga. För det andra, jag anser att ingreppet strider mot FNs konvention om barns rättigheter, i vilken bland annat fastslås att konventionsstaterna ska respektera barnets rätt till tankefrihet, samvetsfrihet och religionsfrihet samt att vidta alla lämpliga åtgärder för att skydda barnet mot alla former av skada eller övergrepp. Konventionsstaterna ska dessutom vidta alla effektiva åtgärder i syfte att avskaffa traditionella sedvänjor som är skadliga för barns hälsa. För det tredje, ingreppet är oåterkalleligt och kan leda till allvarliga komplikationer som blödning och infektioner. Vårdförbundet skriver till exempel på sin hemsida att ingreppet är smärtsamt och att det sammantaget saknar hälsomässiga vinster för barnet. Man skriver också att allvarliga komplikationer har inträffat vid omskärelse, och man ger ett exempel på att ett barn som då har dött trots att ingreppet har utförts av läkare. För det fjärde, en omskuren penis blir mindre känslig för stimulans. Anledningen till det är att man vid ingreppet skär bort tusentals känsliga nervändar. För det femte, en omskuren penis är inte mer hygienisk i sig själv. Inte minst för att ollon och urinrör lämnas mer exponerat för smuts och bakterieangrepp. Man vet också att på nyfödda så innebär avsaknaden av förhud en ständig kontakt med urin och avföring. Omskurna män löper dessutom ökad risk för urinrörsförträngning och urinvägsinfektion som kan leda till njurskador. För det sjätte, könsstympning av flickor förbjudet sedan 1982, vilket är relevant i sammanhanget, anser jag. Jag menar att är det förbjudet att könsstympa flickor ska det naturligtvis vara förbjudet att könsstympa pojkar. Allt annat är diskriminerande. För det sjunde, socialministern talar om, nämner åtminstone religionsfrihet som begrepp i sitt skrivna svar. Och jag vill då påpeka att religionsfrihet också innebär en frihet från religion, vilket är väldigt relevant i sammanhanget. Och vad nu gäller att jag är fullt medveten om att det finns grupper, inte minst i Nordamerika, som inte är muslimer och judar, utan kristna och även icke-troende som utför den här sortens ingrepp. Och för mig är det helt irrelevant. Det handlar inte om religion eller kultur. Det handlar om ett ingrepp på pojkar som är förkastligt. Och det spelar ingen roll vem som utför det. Och det spelar ingen roll om det i vissa delar av världen är så att en majoritet omskärs. Utan det är fortfarande så att det är någonting som är fel. Och att vi måste någonstans våga gå i främsta ledet och säga stopp för saker som är dåliga. Och detta är dåligt.